Rosan, välkomna hit till presskonferensen efter den femte matchen här då i semifinalserien mellan Frölunda och Luleå. Och ikväll är det Frölunda som vinner på övertid, 3-2. Jocke, som vanligt börjar vi med dig. Hur vill du sammanfatta den här matchen? Jag tycker att inledningen och avslutningen är Frölundas helt och hållet. Därför vinner de matchen tycker jag. Jag tycker vi är helt okej i period nummer 2 och 3. Vi klarar ju att göra en match av det här i och med att den matchen är bara 2-0 efter första perioden och vi får lyckosamma i powerplay. Därför gör vi ju match av det i andra och tredje perioden. Och gör det bra tycker jag. Jag tycker vi spelar bra där. Första är ju alldeles för tam från våran sida och sen känns det som att Frölunda är mycket, mycket bättre än vad vi är i den perioden. Förlängningen ser ungefär ut som den gjorde där. Vi blev stående på hälarna den här gången precis som Frölunda blev stående på hälarna i våran match senast hemma. Så att utnyttja läget, gör en bra avslutning, därför vinner de matchen och vi tar inte läget utan vi slutar spela helt i förlängningen. Frågor? Nej, Roger räknar någonting. Jag räknar till 32 blockade skott på Frölunda idag. Det är ganska kul. Och 6 på Mats Rosseli Olsen. Så att kan det bli 32, Jocke? Det lät mycket, va? Sen säger jag att spelskickliga Frölunda har tacklats 32 gånger mot Luleås 13. Det här måste vi ifrågasätta. Det är härligt att få vinna en sån här jämn match. Jag tycker att vår första period är bland det bättre vi har gjort i slutspelet faktiskt. Vi tycker 2-0 där i underkant. Att vi hade inne trean också. Det är lite synd att han blåser av där domaren. Men tycker det faktiskt är i underkant på det spel vi presterar. Jag ser en attack, jag ser en vilja att ta pucken direkt till mål och tycker vi höjer fart och höjer tempo, så att mycket glad över första. Sen så startar vi andra bra, men de här två utvisningarna gör ju att Luleå får ett sätt att komma in i matchen och ger ju också dem energi och moment tror jag. Så att det är så lite som skiljer i de här slutspelsmatcherna mellan att ett lag får lite framtidstro och det andra börjar grubbla och fundera över andra saker. Så att Det som är bra också, det är ju våran attityd i förlängningen där vi pratade om det efter förra matchen att som vi såg ut senast så har vi inte sett ut på hela säsongen i förlängningar, utan vi brukar gå ut och spela med ett fokus och det är att vinna matchen, och det gjorde vi idag. Så att Johan bra i mål igen, väldigt bra försvarsspel på många i det här laget och kul att två så notoriska offensiva spelare får vara med i avgörandet här i Lauridsen och Crab. Frågor? Nej, då nöjer vi oss om. Tack Jocke och Roger.